Vill ni gå ut? Hej och välkomna till en ny vlogg. Jag har precis stigit upp. Och planen idag är att jag ska äta frukost. Och sen så tänker jag att jag ska köra och handla direkt nu på morgonen. Så det förhoppningsvis inte är så jättemycket folk i butiken. Här är allt som jag handlade. Det var extra pris på chips. Det var också extra pris på nudlar. 10 för 45. Så jag passade på. Alltså jag får panik. Jag köpte saffran men nu hittar jag inte det. Svartpeppar och spiskummin. Café de Paris. Det var 2 för 45 på pizza kit. Lite mozzarella till pizzan. Där. Jag hittar saffranen. 2 för 25. Jag ska faktiskt baka saffransbullar idag. För jag har en halv gäst som jag behöver använda upp. Det var 2 för 62. Jag köpte ganska mycket så här frysta grönsaker och så. Kolla här. Blandgodis. Jag ska ha en napp. Jag har inte kunnat filma någonting direkt för sen vi jobbar hemifrån för att jag behövde ju bilen när jag skulle köra och handla. Och han sitter i möte och sånt och då kan inte jag låta. Du har inga fler möte idag? Inte planerat i alla fall. Det är en jävel som gör inget någonting. Ja, jag har hängt upp lite tvätt och jag har lagt in en till tvättmaskin. En maskin till med tvätt. Vilat i soffan. Siri bet sönder min hand. Nu tänkte jag att jag ska börja baka för att jag ska göra saffransbullar med mandelmassa. Och degen ska ju jäsa lite och sånt. Så jag tänker att jag ska slänga ihop degen så att den är färdig. Jag kommer använda mig av ett recept från Arla. Saffransbullar med mandelmassa. Men jag såg ju nu att jag glömde, när jag var handlade så glömde jag köpa kvarg eller kesella. Så det får jag skit i. De blir bara lite torrare. Jag tror det blir bra ändå. Så jävla typiskt att jag glömde det. Alltså jag hade skrivit ner det och allting. Och jag kommer dela receptet på hälften. Vi börjar med mjölken. 1, 2. Och den här ska värmas. Så har vi jästen. Som ska smulas. Känna med fingret. Ja, men det är nog lagom. I med mjölken. Och så ska vi ha i saffranen. Och det ska vara i 2 paket. 0,5. Då behöver jag bara ett. Den är för fan inbrottssäker. Åh, det luktar så gott. Jag älskar saffran. I med saffranen. Kolla färgen. Nästan hela. Inte riktigt nästan hela, lite mindre nästan hela. Ja, så. Det blir bra. Alltså, 100 gram, då blir det 50 gram. Pyttelite salt. Smör. Och det är nu jag önskar att jag hade en sån här bakmaskin. Sex, sju, kom ihåg sju. Okej, nu tror jag att den här är färdigknådad faktiskt. Nu har jag knådat vad jag ska. Vi lägger på en handduk.
Och så ska den jäsa i 45 minuter. Jag ska ha en fyllning i. Och fyllningen ska göras på smör och mandelmassa. Jag har mandelmassa här. Men den här är inte... Alltså den är inte fisk. Den smakar inte konstigt. Så jag använder den. 200 gram smör och 200 gram mandelmassa. Hur mycket är det? Denna 400. Och så jag ska bara ha 100 gram. Och sen så ska man också ha i kardemumma. Så vi kör den här skålen igen. Så 100 gram smör. Och 100 gram mandelmassa. Och så ska vi ha kardemumma. Där står en tesked. Så jag tar lite mer än en halv. För kardemumma är ganska gott. Vi tar lite till. Så. Kolla, nu är den helt så här slät och allting är perfekt ihopblandat. Så att det liksom är lätt att bre ut det sen på degen. Kolla, ser det där. Sitter i tvättkorgen. Nu har Sebbe lunchrast. Och under tiden som jag väntar på att degen jäser så tänkte jag att jag ska planera min ekonomi lite. För att jag har fått lön och sånt idag. Så ska jag rika den. Så, nu har jag rullat ihop dem så här. Så ska de bara få jäsa i 30 minuter till. Finna ett fel. Kolla, de ser ändå ganska fina ut. Jag har förvånat mig själv. Jag hoppas de är goda bara. De ska få svalna. Och så tänker jag att jag och Sebbe ska fika sen. Äta varsin bulle. Och jag har även kaffe kvar sen imorse. För jag orkar inte dricka upp allt. Så jag tänkte jag ska nog göra lite iskaffe. Och dricka till bullarna. Du då? Mm. Okej, kul. Det blir så himla mysigt ljus med den här lampan. Sebbe har slutat jobbet nu i alla fall, så vi ska ut och gå. Alltså jag är inte alls taggad. Jag satt så skönt här och jag vill inte frysa.
Alltså jag är så trött, jag hade typ kunnat somna. Och så måste jag duscha och tvätta håret. Jag orkar inte. Jag måste också göra en inpackning idag, för jag har inte gjort hårinpackning på flera veckor, så mitt hår behöver verkligen det. Jag är inte taggad. Jag brukar alltid, om jag har smink på mig, så brukar jag ta bort det med oljerengöring så här innan jag hoppar in i duschen. Och sen sköljer jag av det i duschen och sen så tvättar jag ansiktet här igen efter jag har duschat. Imorgon så ska vi iväg. Jag vill typ ha på mig klänning imorgon. Och om jag har klänning så ska jag ha strumpbyxor, nylon strumpbyxor. Så jag behöver raka mina ben också. Annars så sticker håren liksom ut genom strumpbyxorna. Ser så jävla roligt ut. Nu när håret är tvättat så känns det sjukt skönt att jag har duschat. Men jag ser inte fram emot att föna det. Åh. Inte kul, det är typ nästan som att jag vill skita i det. Men jag vet att jag kommer inte vilja göra det imorgon heller. Så lika bra att göra det idag. Vi ska faktiskt på en kattutställning med mina föräldrar. Så vi ska träffa dem i Malmö. Men shit, jag får inte upp korken. Vi ska träffa dem i Malmö. Kattutställningen är vid Emporia. Så jag och Sebbe tänkte passa på att äta lunch på Vapiano. Jag vet inte varför, men vi gillar Vapiano. Så vi tänkte att vi ska vara där typ lite innan 12. Så vi hinner äta och sen möta upp dem klockan 1. Det låter jättesuspekt från någon granne. Jag behöver bara låta håret självtorka lite. Jag brukar alltid försöka göra det. Låta håret torka så länge som möjligt. I så många timmar som det bara går innan jag fönar det. För att om jag börjar föna det nu liksom, så kommer jag behöva föna håret i 3 timmar. Jag vet inte helt vad jag ska göra. Om jag ska kanske sätta mig och spela lite. Jag spelade lite Sims innan. Men det var typ tråkigt. Så jag vet inte om jag vill... Alltså så här. När jag spelar Sims så lyssnar jag på en podcast samtidigt. Och jag vill lyssna på podcasten. Men om jag lyssnar på podcast kan jag typ inte spela Valorant. För att jag kan inte både... Alltså jag kan inte koncentrera mig på båda. Eller så här, jag lyssnar inte lika mycket på podcasten då. För att jag behöver koncentrera mig på vad typ andra säger i spelet och sånt här. Så därför är det bra att spela Sims samtidigt. Men det var typ tråkigt. Så jag vet inte. Jag lyssnar inte på det, min klag. Men alltså de bara använder massa abilities. Alltså... Utan att de typ vet vad de gör. Och det är jättestörigt för att de typ så här. Man ser ju ingenting. Okej. Ja men typ så här, de flashar mig och vi är i samma lag. Jaha. Ja. Jag använder faktiskt Dream Coat från Color Wow nu när jag fönade håret. Och sen så gick jag också igenom med plattången. För det var länge sedan jag hade så här rakt och liksom jätteglansigt hår. Alltså håret blir ju verkligen, alltså det blir så lent och mjukt och glansigt när man använder det. Det är verkligen en sån här mirakelprodukt. Men jag använder inte den så himla ofta för att den är jävligt dyr. Jag höll även på att typ så här gå igenom håret lite för att se om jag hade några kluvna toppar. Men alltså jag har typ inte det. Jag har ändå stått en stund och liksom så här kollat igenom. Mina toppar ser bara så himla torra ut. Men de är... Alltså de är ju ljusare än resten av håret. Så ska jag lägga i lite olja också. Alltså på den senaste tiden har jag sån här jättesug på att ändra mitt hår. Alltså jag vill så gärna färga håret. Alltså jag tror typ aldrig jag kommer våga göra någonting med håret igen. För
så lång tid. Alltså jag, ja. Det tar ju lång tid att låta hela sin naturliga hårfärg växa ut. Och det är liksom så många gånger som jag bara nu har fått så här avstå från att göra någonting. Bara nej, jag får inte röra håret liksom. Så nu känns det liksom, nu känns håret liksom så här heligt. Innan jag var så här, men det är bara hår, skitsamma om det inte blir bra. Man kan föra en annan färg, alltså ni vet så. Jag har inte brytt mig. Men eftersom jag nu har lagt ner så mycket tid på att låta håret växa ut, så känns det liksom som att okej, tänk, okej, jag kanske vill göra det här, men tänk om det blir dåligt, och så måste jag gå typ 2 år till där jag låter håret växa ut igen. Alltså, nej. Mardröm. Så nu tror jag nog inte jag kommer våga göra någonting med mitt hår överhuvudtaget. Men jag tycker ändå min naturliga hårfärg är fin. Liksom jag trodde inte att min hårfärg skulle se ut så här. För jag trodde typ så här att jag skulle ha, alltså så här, typ råttfärgat hår. Typ mörkblond. Men mitt hår är inte mörkblond. Alltså mitt hår är ju, det är ju brunt. Jag trodde heller inte att det skulle vara en sån här varm nyans. Alltså mitt hår är inte jättevarmt. Men det är ju absolut inte kallt. Jag skulle väl mer säga att det är en neutral färg så. På vissa ställen är det lite varmare än på andra, men det är liksom inte, ja, alltså jag trodde inte jag skulle ha den här färgen på håret. Jag tänkte typ så här, ja men mörkblond typ, och så en väldigt kall nyans, men så har det inte blivit. Vi ska se en film nu. Vad heter den? Black Cat. Black Cat. Det blir någonting som är kul. Åh, sjukt med. Oj, tänk gud. Den här filmen var jättedålig och tråkig. Jag har Selma här. Hon ligger här bredvid mig. Men det får vara allt för vloggen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg. Hej då.